Ja, efter en otroligt fin sommar så verkar vi vara på väg in i en otroligt fin höst faktiskt, måste jag säga. Solen skiner, det är inte lika varmt, men det är fortfarande varmt liksom. Kanske inte på morgonen, men någonstans säger man att människan borde väl fatta själv att man kanske ska dra på sig en jävla kofta eller en tröja även när det börjar bli höst liksom. Det borde man inte behöva vara raketforskare för att förstå. Men, vi rockar vidare. Inskolningstime, dag nummer 2 för min underbara son, där både hans mor och jag då är med och medverkar. Jävligt kul, han var helt överlycklig igår. Det är roligt. Sen hade vi en annan otroligt skön grej som kläcktes igår kväll på Idol. Där min kära vän Magnus Jamalde glassade in och sjöng. Ja, han sjöng fan bra alltså. Kan inte säga annat. Själv hade jag kanske fått ur mig liksom: ta din gura, ta din bira. Fast Magnus, du vet ju själv att det är inte riktigt min. Jag hade nog sjungit: jag tar brudar och dricker bira. Eller något i den formen liksom. Men vad fan, nu är du med. Exakt som Gabbe var förra året, så känns det jävligt kul att ha någon att följa i det här programmet. Och ge Anders Baggen stor kram från mig liksom. Han är ju ändå... jag brukar alltid säga att det ska komma en form. En runda är en form. Och jag tycker Anders, han är lite min stil liksom. Ska vara lite, man ska vara rund och god liksom. Inget fel med det. Det är helt okej liksom. Alexander Bard, skön lirare. Ja, jag vet inte. Orme och Lovers var väl inte riktigt min cup of tea liksom. Men what the fuck. Karjäven kan ju sin skit liksom. Laila Bagge, hon har ju något... ja. Bor en vacker sångfågel i hennes bröst kanske. Jag vet inte, men den bodde bra i alla fall. Så att, nej för fan Magnus, Jamalda, bananmaffia, dansaren själv som jag följt här under några år på klubben som spelar grym musik. Lycka till för fan, visa vad skåpet ska stå. Så att, ha en fortsatt trevlig dag. Tjena!